Vad heter du? Vad sa du? Lasse! Här är Lasse! Jättetrevligt! Här är trevligt! Jukebox! Berätta vart vi är någonstans! Ja, det är lite tankar. Det är ju högst klass! Så det tycker jag vi skålar på. Skål! Turn around! Det är alltså i Gubbängen. Och det här är helt klart toppställarköpet. Det luktade ganska mycket kiss. Yes, nu är vi på vad heter stället? Du måste veta sånt. Maxi. Det är... Men det var en handtork. Jag gillar ju när man torkar med papper. Det är jättemysigt. Kolla vilken mysig utsikt. Här har vi parkeringen. Det är inget håll igång direkt än. Det kanske beror på barnfamiljerna hur för det här käka pizza. Skål! Vad gör du nu? Kommer en bil? Åh nej! Då sitter vi i Hökarängen. Mikkel här heter snickarbyxorna. Brittisk känsla. Ja, absolut. Det är kanske det som gör en lokal food. Eller har satt kulturen. Är det svenskt, men är det egentligen svenskt? Eller är det brittiskt, undrar jag. Ska vi säga att britterna har tagit det från svenskarna? Ja. Vi avslutar på den. Är vi på väg? Vi är på väg på party! Woo! Äter du snittar? Ja. Den är inte hela grej, men den är fan 1941 hur stor den är. Ja, ah, men jag spelar på. Så jävla dåligt ljud den här.